Ja, vi har just avslutat våran fina soundcheck. Hur gick det, Tommy? Det gick lysande. Det gjorde det? Jag hörde mig själv. Ja, fantastiskt. Ja, till slut. Ja, jo då. Nej, jag tycker det var helt okej. Det kommer att bli skitbra. Det kommer att bli jättebra. Och roligt kommer det vara. Ja, och varmt. Nu håller de på att köra soundcheck på stora scen. Så vi ska gå ut och filma där lite kanske. Can't read, I never learned how to ride. My whole life been one big fight, born under the bad sign. I've been down since I began to crawl. Wasn't for bad luck, I wouldn't have no luck at all. Jag lämnar ingenting där. Dörren står öppen, vem som helst kan gå in. Jag tänker inte lämna något. Nej. Tjena jag. Hallå. Då ska vi se, här ligger gagelistorna. Här har vi Mia. Står och skriver lite. Det känns väl lite halvbra. Ja, det ska på gage och skriva lite. Ses söndag, grabbar. Ja. Ja. Det är ingen som kommer ifrågasätta om någon går in och repar ett instrument och går iväg här. Det ska väl egentligen vara stängt där, va? Ja, det borde väl. Men det kanske blir det. De stänger krogen 2. Men stängt. Det är ingen som kommer att hålla ordning. Man kan inte hålla på och springa runt. Det kommer ju vara stängt så tillvida att dörren är stängd. Ja. Den kommer inte vara låst. Nej, 1, 2, 3, 4. Så. Det här är ett green room from hell, eller? Det här är ett green room from hell. Ja. Vi kanske ska gjuta lite under tiden.